Kulturhuset.se tillsammans med Amar. Jaha. Böter Amar. Vad känner du Amar? Och vi på Kulturhuset, vi håller ju på med det här med internet. Då. Vi tar ju hand om alla domännamn som slutar på .se. Det är nästan 1,3 miljoner domännamn faktiskt just nu. Och just nu ligger vi i startgroparna för att ta hand om en till toppdomän, nämligen .nu. Så ganska snart kommer vi också att ta hand om alla domäner som slutar på .nu. Men utöver allt det här som vi gör så är det så fint ordnat att i Sverige så går alla domänpengar till oss. Det vill säga alla domäner har en avgift och pengarna går till oss. Men istället för att vi ska bli rika på det så är vi en privat stiftelse som har till uppdrag att återinvestera alla de här pengarna i svensk internet i olika former. Det kan vara teknik, att vi hjälper till och tydliga saker, men allt som oftast är att vi informerar och utbildar. Man kan egentligen säga att jag är här och har lite med det att göra också. Vi vill att flera ska lära sig mer om internet. Både vad som är bra och vad som är mindre bra och hur man ska vara och hur man ska agera. Så tack Annika för att jag får komma hit och så till min hjälp idag har jag faktiskt min säkerhetschef som sitter här, Ann-Marie, här med mig säkert. Om jag saknar någonstans kommer jag ropa på stöd. Det finns ingen som kan mer av de här sakerna i Sverige än Ann-Marie. Ja, i cyberrymden kan alla höra dig skrika. Är det så då? Jo, det har hänt ganska mycket bara det här året. Och en av de saker som jag tycker är lite märklig med den här NSA-skandalen och allt annat som har med Snowden att göra och all den här avlyssningsskandalen, det är att det blir så lite reaktioner. Det blir lite grann och det blir en liten krusning på vågorna och man kanske läser lite om det i tidningarna, men det blir inte den här som man kanske skulle kunna tänka, den här massprotesten bland internetmedborgare. Det där är många som har försökt säga om vad det beror på. Jag tror att i Sverige så kanske det har att göra med att vi litar så mycket på staten här, att vi inte riktigt blir så chockade och förvånade när, eller inte så skraja heller om vi hör att staten avlyssnar oss. I Tyskland har det varit en helt annan reaktion och där har man ju lite mer färskt minne vad som kan hända när staten har lite för stora avlyssningsmöjligheter. I USA är det också lite annorlunda, men ändå mera sådär, jag tror att folk kanske redan har tecknat in det här och redan förväntar sig att de är avlyssnare. Ska vi göra en snabb handuppräckning? Hur många här inne tror att det finns en stat någonstans som läser alla era mejl? Och det här sitter ni bara och accepterar. Ni gör inget åt det. Hur många här inne har sin mejl hos en amerikansk e-postleverantör? Typ Hotmail eller Outlook eller Gmail? Och det var nästan bara andra som Vi i Sverige har haft vår egen övervakningsdebatt när FRA-lagen klubbades igenom för några år sedan. Och till skillnad från den här FRA-lagen, som ju egentligen handlar om ganska mycket samma sak, nämligen att våra underrättelsetjänster vill kunna läsa det som skrivs på nätet för att kunna stoppa terrorism. Till skillnad från det som hände i Sverige där vi hade ett ordentligt klubbat riksdagsbeslut och en ordentlig, ganska het debatt som föregick den, så har det som hänt i USA och även i England faktiskt gått ganska mycket mer under radarn. Och jag tror att det som i alla fall gör mig mest upprörd i hela det här, det är inte så mycket att de lyssnar utan att de faktiskt gör utan att berätta att de lyssnar. För i Sverige så vet vi i alla fall om att all trafik som passerar nationens gränser ska gå via FRA, eller kan gå via FRA. Den här bilden tog jag med därför att det handlar lite om att NSA är ju en gigantisk myndighet som har växt något otroligt mycket de senaste 10-15 åren. Sen det att man bestämde sig för att satsa hårt på det här med internet. Ungefär samtidigt som mer och mer av vår affärskommunikation och privata kommunikation flyttade ut på internet så insåg man ganska tidigt i USA att vänta nu här, vi måste ju lyssna på det här också. Vi kan inte längre förlita oss bara göra lyssna telefonsamtal och gamla kopparkablar och sådär. Vi måste börja lyssna mer på internet. Och det här har NSA gjort hela tiden. Och det är först nu som vi egentligen har fått veta, vi har fått blicka in lite i vad som är en ganska skrämmande verklighet. Och problemet med det här är att det är så fruktansvärt hemligt. Att till och med att berätta om det, om man blir utsatt för det, är hemligt. Och det som hände nu, det var ju då att den här mannen bestämde sig för att han hade fått nog. Han hade jobbat som underleverantör till ett företag som jobbade åt NSA. Och tyckte att det här går inte, jag kan inte se på längre när alla de här medborgerliga rättigheterna för amerikaner kränks utan att folket vet någonting. Och Edward Snowden bestämdes för att han skulle bli visselblåsare.
Och sen vet ni vad som hänt. Han har fått fly och fick inte asyl i Kuba. Och nu fick han bo på ett hotell eller på en flygplatsen i Moskva. Och det har varit nästan mera fokus egentligen på mannen Snowden än på det han försökte avslöja. Vilket också kanske säger en del om vårt samhälle. Det är lite spännande med en spionhistoria om en kille som måste fly och sådär. Och ska han bli mördad och ska planet tas ner på Kuba och kommer det vara och så vidare. Men det han har sagt är ju egentligen mer intressant. Det vill säga att staten lyssnar på allting vi gör, säger han. Fast han säger det på lite olika sätt. Och ett av grundproblemen här är att det han säger är ju ingen som bekräftar, såklart. Det är ju inte så att när han kommer med sina läckor så säger NSA direkt, ja, nej men det stämmer, han har rätt, det är sant allt det här. Utan det är ju möts av en blandning av dementier, kompakt tystnad, vissa medgivanden ibland. Och även de företag som är inblandade i det här gör lite samma sak. Jag kommer tillbaka till det om en liten stund. Det här är en bild på ett av NSAs datacenter i Utah. Här nere är det människor på bilden. För att förstå lite skalan. Hur stora de här datahallarna är. Amar sa till mig häromdagen när jag visade den här bilden och sa han, ja, det där är det vi ser ovan jord. Det kanske är lite som en myrstack att man kan ju tänka sig att det finns rätt mycket under jord också. Och det vi har vetat, det som har läckt ut under ganska många år, det är ju de budgetar och de pengar som NSA har lagt på att bygga upp alla de här datahallarna. De har köpt världens snabbaste datorer, de har köpt enorma lagringsmöjligheter. Och det är klart, vad ska de göra med alla de här datorerna, vad ska de göra med hårddiskarna? Det förstår ju vi också. Men jag tycker även att när man ser skalan på de här sakerna, de har, när jag tittade på det idag och försökte ta reda på det här, och eftersom det är superhemligt så vet man inte, så finns det 7 kända sådana här datacenter i USA. Frågan är hur många det finns och hur stora de egentligen är. Det är frågor som vi aldrig får veta svaret på. Men 2 stycken saker har vi fått reda på via Snowden. Och det är övervakningsprogrammet Prism och mjukvaran egentligen, X-Keyscore. Och förutom att NSA kanske borde anställa en formgivare så tycker jag att Prism är ganska intressant. För de har valt ett namn som speglar väldigt tydligt vad det är man handlar om. Man har alltså hittat ett sätt, eller tagit fram ett sätt att få lyssna på det som sker hos en mängd stora företag utan att behöva informera användarna om det. Det här är i alla fall det som Snowden säger. NSA och företagen själva säger att det här inte sker, eller att det i alla fall inte sker som man har gissat. Vad det handlar om, vad det troligen handlar om ska jag säga, det är att man har installerat ett övervakningssystem hos Microsoft, hos Google, hos Facebook, hos alla de stora leverantörerna av data. Och det har man gjort på det stället där datan färdas utan krypto, alltså det vill säga utanför deras system, troligtvis direkt på internetuppkopplingen. Och det man har gjort är ungefär det som är på bilden här. All data kommer här och så har man helt enkelt sagt att ja, men den här strålen, den här vi splittar, den här går till NSA och den här går vidare till mottagaren. Och det här har man gjort på många ställen. Vi vet inte hur många och vi vet inte exakt hur det här ser ut, för det är ju superduper hemligt. Men det som, de dokument som Snowden har läckt tyder ju på att i princip all data som kommer in eller ut från de här företagen i alla fall är möjlig för NSA att avlyssna. Sen hur det går till i detalj, det vet vi inte. Och det kanske inte heller kommer att få veta. X-Keyscore, eller Annika berättade för mig att det redan att det idag har släppt ytterligare detaljer från Snowden. Och det är ju lite så, han gör ju som Assange och Wikileaks, att han sitter ju och portionerar ut den här informationen och tar de göttigaste bitarna en i taget, så att det inte ska, allting ska smälla på en gång. Så vi har väl antagligen inte fått veta allting än, vi lär ju få veta mera. Men en av de saker som berättades om lite senare, det var mjukvaran X-Keyscore, som det har kommit lite skärmdumpar ifrån, med ett jättehemligt program som analytiker på NSA använder sig av. Så som det ser ut då, så som det är beskrivet, så handlar det om att man kan skriva in till exempel en e-postadress, eller ett personnamn, eller någon annan typ av persondata. Och sen låta X-Keyscore och via Prism och via den här datan helt enkelt hämta upp allting som träffas på den här e-postadressen. Och det som är riktigt, riktigt läskigt i det här, som jag ser i alla fall, det är att det är alltså så pass automatiserat att man har i princip ett webbinterface där man skriver in, okej, vem vill du avlyssna? Jag vill lyssna på Annika Litne. Okej, och så finns det ett textfält där det står, vad har du för skäl? Och i det där fältet kan man då fylla i, ja, misstänkt samröre med terrorister. Okej, klart. Och i vanliga fall skulle man kunna tänka sig att det skulle kunna krävas ett domstolsbeslut kanske för att man ska få avlyssna någons telefonsamtal eller e-post. Men här verkar det som att man har helt enkelt automatiserat processen
och gjort det så att man inte behöver den typen av domstolsbeslut. Och det här är någonting som jag inte tror vi har hört klart om på länge, länge än. För nu egentligen den här diskussionen bara börjat i USA. Det finns ett helt gäng politiker där borta som vill försöka bringa klarhet i vad som hänt och som inte får några svar från NSA. Och det finns naturligtvis massor med nätaktivister som också vill veta exakt hur det går till. Men det som är lite synd, det är att vi inte vet exakt vilken data som man kan få ut av det här. För det som NSA själva säger är att ja, visst, den här mjukvaran finns, men det man kan få ut av den, det är bara metadata. Det vill säga, ja, den här användaren har varit aktiv på Google under den här tiden till exempel. Inte specifikt den datan som faktiskt passerar. Medan Snowden säger att nej, men det stämmer inte. Man kan läsa sms, man kan läsa e-post, man kan se Google-sökningar. Man kan se bilder som är uppladdade, man kan se videochattar, man kan lyssna och se i princip allting som har gjorts på nätet med det här användarnamnet eller det här användar-ID:t. Så beroende på vad som är sant så har vi alltså ett väldigt, väldigt kompetent och närmast drakoniskt övervakningssystem eller någonting som mera liknar det som vi har i Sverige som FRA säger att de har, nämligen att man ska kunna göra en beställning i förväg och säga att nu vill jag lyssna på den här personen och sen börja filtrera. Med tanke på hur mycket lagringskapacitet NSA har köpt så tror jag i alla fall att det är ganska troligt att de faktiskt också lagrar rätt mycket data utan att veta vem de spionerar på i förväg. Men vi kan bara spekulera. Sen så skulle jag försöka visa lite hur internet funkar. Och då, när man gör det, då hamnar man nästan alltid på såna här bilder. Och det blir man inte så mycket klokare av. Så då skulle jag försöka rita en enklare bild. Och där fick jag passning av Ann-Marie direkt för att den bilden som jag ritade var alldeles för enkel. Men jag har i alla fall förenklat den här bilden till den här glada gubben. Där sitter du hemma och så ska du surfa till Eriks blogg här. Vad händer? Jo, du har en ISP. Du kanske har internet från Telia eller från Bahnhof eller från Tele2 eller någon annan. Och Eriks blogg ligger på ett webbhotell som också har en ISP. Kanske i ett annat land, kanske i samma land. Det spelar egentligen ingen roll. Det är det som är det fina med hur nätet är byggt. Att vi behöver egentligen inte veta hur de här två grejerna sitter ihop. Det sköter nätet åt oss. Men det är också så att mellan de här ISP:erna så finns det ju ett antal andra operatörer av data som skickar den här datan mellan varandra. Och en av de saker som NSA fattade ganska snabbt, det var att även den datan som kanske ska från sig Sverige till Tjeckien kan färdas via USA. Därför att vi har överkapacitet på förbindelsen mellan Europa och USA. De har ett motto som säger att data tar alltid den billigaste vägen, inte den närmaste vägen. Har jag rätt? Ja, bra. Ibland, när det är protokollbaserad. Utan att gå in på det för mycket i detalj så var det... Jag tror att, för det som NSA insåg det var att, ja, men titta, här har vi en massa data som passerar oss utan att ha någonting med oss att göra. Eller så, med oss menar jag då USA, det vill säga operatörer i USA. Så man behövde då kanske inte installera avlyssningsutrustning hos Telia eller hos Tele2 i Sverige för att ändå kunna ta del av kommunikation som sker med utländska medborgare. Och det här är en av de saker som Europa har reagerat starkast på, att deras medborgare blir avlyssnade utan att det sker med deras goda minne, utan att någon vet om det. Var kan man lyssna på kommunikationen då? Jo, i princip överallt. Nu skulle man kunna tänka sig att det kommer en James Bond-typ hem till dig och sätter en liten låda i din router. Eller installerar någon sorts mjukvara i din router eller motsvarande som läcker data. Det kanske inte är så troligt, men det skulle kunna ske. Det som är troligare, det är ju att i det här fallet då, att din ISP, eller den leverantörens ISP här, har övervakning, eller har NSA-övervakning någonstans i sin internetförbindelse. Det vill säga att om man är Google, så har Google tvingats antagligen att installera avlyssningsutrustning på sitt nätverk. NSA har till och med betalat för det. Ganska många miljoner dollar har de betalat för att tvinga dit och ställa ganska dyr och komplicerad utrustning som då ska lyssna av all trafik som sker. Så att i vår kommunikation mellan den glada surfaren här och den faktiska innehållet så finns det ju nästan obegränsat med ställen där informationen kan avlyssnas. Och det här är inget konstigt, det har vi vetat hela tiden. Skickar man ett e-postmeddelande till exempel så är det i klartext. Vem som helst som hanterar de IP-paket som innehåller din e-post kan läsa innehållet i det. Det är inte svårare än att installera mjukvara som tittar på innehållet och börjar läsa det. Men det som är nytt här är ju att allting, det vill säga precis 100% av datan troligtvis som går från vissa operatörer har varit möjligt att avlyssna. Och att det har gjorts i det hemliga. Det är det som är det nya och det riktigt skrämmande det här. NSA säger själva att
Ja, vi kan visserligen lyssna på ganska mycket amerikansk internettrafik, men det är bara runt 1,7% av innehållet som avlyssnas. Problemet är att när man börjar räkna lite på det där så inser man ganska snart att ganska stora mängder av data som transporteras i nätet är rätt ointressant att lyssna på. Till exempel högupplösta avsnitt av Breaking Bad via Netflix. Eller hela YouTube till exempel. Som står, eller Pirate Bay för den delen. Som står för massor av datatrafik. Och det kan faktiskt vara så att de där 1,7% är en ganska stor andel av det som vi själva skulle tycka är relevant att avlyssna. Det vill säga e-post, rösttrafik, videosamtal och så vidare. Men det här är sånt som vi bara måste gissa på. VAR har uppskattat det till att vi kan räkna med att ungefär 75% av det som sägs på internet i Sverige, 75% av trafiken, kan övervakas av NSA. Och det vi vet från Prismläckan är att de här företagen finns ju med i listan över företag som har installerat Prism. Det som hände direkt när de här företagsnamnen blev kända, det var att både Microsoft och Google och Facebook gick snabbt ut, eller relativt snabbt i alla fall, ut med en dementi och sa att vi gör inte det här. Men om man läser den där dementin mellan raderna så ser man att nästan alla som företag som har gjort den här dementin har skrivit nästan ordagrant exakt likadant. Det betyder alltså i mina ögon i alla fall, här finns det väldigt, väldigt försiktig navigering kring hur man ska kunna dementera det här utan att ljuga. Och att man säger att vi lyssnar inte på trafiken på det här sättet till exempel behöver inte betyda att man inte lyssnar på trafiken på annat sätt. Sen är väl frågan där också om de ens får säga. Det är också så att precis, får man ett så kallat National Security Letter som man kan få om man är amerikan, då får man inte bara krav på sig att införa till exempel avlyssning. Man får också det som kallas för gag order, det vill säga att det blir direkt förbjudet att prata om det. Du får inte ens nämna att du har fått det här brevet från myndigheterna. Men och det säger sig själv då att om Google och Facebook, det här är ju stora företag, de har en och annan jurist. De vet hur de ska göra det här för att inte bli tagna på sängen av NSA. Lavabit, som var en ganska liten e-postleverantör som hade specialiserat sig på att kryptera e-post, stängde ner under uppsträckande former. Det som hände var att en morgon så låg ett öppet brev från grundaren ute på webbplatsen istället för den webbmail som användaren hade vant sig vid. Och där försökte han på ett väldigt krystat sätt förklara vad som hade hänt utan att säga vad som hade hänt. Vilket då får alla att direkt sluta till att han måste ju också ha fått ett sånt här National Security Letter. Men man kan inte ens berätta, hur Kafka det än låter så kan man alltså inte ens berätta att man har fått ett brev från staten. Det är så att du får krav på dig, du måste följa dem. Du får inte berätta för någon att du följer dem och du får inte heller berätta för någon att du har fått kravet. Du får inte ens berätta för någon att du har varit i kontakt med NSA. För mig, alltså det låter ju helt vansinnigt. Jag hoppas att det inte finns något motsvarande här i Sverige. Jag tror inte det. Jag förutsätter att när man får ett brev från polisen så får man berätta om att man har fått ett brev från polisen. Man kanske inte får berätta om innehållet, man får i alla fall berätta att man har fått det. Men sanningen är ju att vi vet ju faktiskt ingenting om vad som har hänt här. Vi vet bara att det har hänt någonting. Det har installerat någon sorts övervakning. Sen så är det allt ifrån, ja vi lyssnar lite grann på vissa, till vi lyssnar allt på alla. Allt det är möjligt. Det vi får gissa. Och frågan är om vi någonsin kommer att få veta sanningen. Men det vi också vet är att i princip alla typer av innehåll text. Man pratar ju ofta om e-post eftersom det är det som man tänker att ja, men det är väl det som man vill avlyssna. Men det gäller ju minst lika mycket Facebook-meddelanden, Skype-chattar, Skype-kommunikationer, andra VoIP, andra typer av meddelandetjänster, bildtjänster. Hur många här inne har sett The Wire? Ingen har sett The Wire. I The Wire så börjar det handla om poliser i Baltimore. De försöker stoppa knarksmugglare, knarklangare. Och de börjar avlyssna deras telefoner. Men de får ingen information på telefonen. De pratar bara om vädret och så vidare. Men rätt vad det är då så kommer en bild. De mmsar en bild till varandra. Och den här bilden är bara på en klocka. Någon har tagit en bild på sin klocka och skickat någon. Vad är det här? Ja, det är kanske någon som inte har en klocka och vet vad det är. Det tar ganska lång tid innan de kommer på att det finns ett ganska intrikat meddelandesystem kring hur visarna står på den här klockan. Minutvisaren betyder det här och det där betyder det där. Och det kan ju naturligtvis vara så, tänker jag, som inte själv är vare sig terrorist eller knarklangare, att det är inte så att man skriver mail till varandra från en terrorist eller en annan. Tjena, tjena, ska vi bomba den där byggnaden? Ja, det gör vi. Jättebra. Vi ses där och då. Tar du med dig bomben? Ja, det gör jag. Antagligen så har de lite mera intrikata metoder. Och antagligen så måste därför NSA och andra också titta på video, bild, ljud, vad det månde vara för någonting. Och antagligen är det därför som de vill ha
Allt. De vill ha all trafik, oavsett vad det är för någonting. Det här vet vi ju jättelite om. Men det vi kan fråga oss, det är ju, spelar det här någon roll för oss då? Vem bryr sig om farbrorstaten, oavsett om det är svenska staten eller om det är amerikanska staten, eller för den delen engelska staten, eller tyska staten, eller kinesiska staten, eller indiska staten, lyssnar på mina mejl. Det är ett argument som jag får höra väldigt ofta i alla fall när jag börjar prata om de här sakerna. Ja, men det är ingen som bryr sig om mina mejl. Jag är så ointressant och oviktig. Ja, så kan det vara. Fast tycker man kanske säljer sig själv lite billigt. Det vet man aldrig. Men frågan är, vill vi, jag stannar fel också, vill vi att allting vi gör ska lagras och analyseras av någon annan än den som det är avsett för? Och vad händer när det sker? Jag brukar tycka så här, tänka på... nej, jag kommer dit sen. Jag går den här vägen istället. Det här var någonting som Folkpartiets gruppledare sa i pressen bara häromdagen. När det blev känt att... när delar av den här prisskandalen blev känd. Folkpartiet... Vad sa du? Kan vi läsa det? Ja, jag saknar grund för att tro att det finns ett stort intresse från någon främmande makt att avlyssna Folkpartiet som organisation. Och då handlar det om att Folkpartiet har all sin mail hos Google. Det vill säga partiet Folkpartiet. Alla adresser som slutar på folkpartiet.se har mail. Den ligger hos Google. Och när det här blev känt så var det någon journalist som frågade, men vänta nu här, tycker inte ni att det är ett problem att er partikommunikation kan avlyssnas av amerikanska staten? Och det här var svaret. Själv tänker jag, det vore väl väldigt konstigt om amerikanska staten inte skulle vara intresserad av att lyssna på intern mejltrafik hos ett regeringsparti och hos främmande makt. Det är väl precis sånt de vill lyssna på. Jag förstår inte. Det var alltså, okej att det kanske säger mer om Folkpartiet än om... Men den här, så att säga, naiviteten eller den här idén om att ja, men det, vi är så ointressanta, den verkar gälla allt från företag till organisationer till privatpersoner. Och jag tror inte att det är så. Jag tror precis tvärtom. Mängden data som man kan få in av privatpersoner är väldigt, väldigt intressant. Om inte för att bekämpa terrorism, så finns det för helt andra saker. I det här fallet känns det rätt uppenbart att det är klart att amerikanska säkerhetstjänster vill veta om svenska regeringen. Det vore ju konstigt om de inte vill veta det. Men det här dök också upp häromdagen. Fick NSA plötsligt avslöja att det är klart att ibland så har det väl hänt att några av våra analytiker har använt våra verktyg för att spionera på sin exfru eller sin tjej eller så. Det här var för övrigt ett av de argument som kom upp i FRA-debatten här också. Så fort det sitter människor med tillgång till data så brukar det börja hända saker. Kommer ni ihåg när vi fick vägtullar eller biltullarna i Stockholm? Då började diskuteras vad som skulle hända med alla de här, med den datan som kommer in från alla bilar som passerar in och ut ur stan. För det är naturligtvis så att förutom att kunna betala tull, så kan det vara intressant att veta vem som har kört var. Och det kan man plötsligt eftersom registreringsnumren lagras. Och det skulle naturligtvis kunna vara så att råkar du jobba på bilregistret så kan du plötsligt följa en ovän eller en vän eller en kollega. Eller du kan se när din fru kör hemifrån eller vad det månde vara för någonting. Min tes är alltid att finns det människor någonstans med i bilden, då är vi riktigt illa ute. För man kan aldrig lita på folk. Datorerna kan vi lita på, de gör bara vad vi säger åt dem. Men de här andra, de här mjukvaran som man säger, som sitter bakom tangentbordet, den kan vi inte lita på. Och det här, att förresten att NSA går ut och erkänner det här, det är ju bizarrt. De säger alltså att den datan vi har sparat och den datan vi har, ja, den missbrukas. Även om de försöker släta över och säga att ja, det har hänt några gånger. Det var för att de blev tagna med byxorna ner den här gången. Det var någon som läckte informationen helt enkelt. Hur mycket sker? Hur många personer läser andras e-post utan att vi vet om det? När Anna Lind blev mördad, som det var här i Sverige, som det var diskussion om hur många som hade varit inne på sjukhus och läst från en journal. Det var ju en typisk sån också. Det visade sig plötsligt var det 80 personer på det sjukhuset som tyckte att de skulle ha rätt att titta i journalen, trots att det kanske hade varit 7 eller någonting, om det hade bara hade varit de läkare och sköterskor som jobbade med fallet. Min tes är alltid, finns det människor, då finns det problem. Det här hände för ganska många år sedan. Men då hängde Zlatan på Spybar en natt. Och Spybar hade övervakningskameror. Och nästa dag fanns de bilderna i Aftonbladet, tror jag det var Expressen, jag kommer inte ihåg. Men bilderna kom på något sätt från övervakningskameran på Spybar till pressen. Och Zlatan stämde tidningen. Och det slutade med att han fick fel, han fick avslag. Det visar sig att tryckfrihetsförordningen säger att det är helt okej
att läcka bilder från övervakningskamera till pressen. Det får man göra som anonym källa helt enkelt. Och det här tycker jag också är viktigt. Det här är ju Sverige. Det betyder att alla övervakningskameror som vi hela tiden, som vi vet finns där och som många använder som argument för att ja, men det här minskar brottsligheten, det här vi kan fånga brottslingar. Ja, det kan vi. Men det kan också missbrukas. Och vi kan vara ganska säkra på att det missbrukas. Vi vet nog bara inte om hur mycket det missbrukas. Jag drog ett exempel själv att jag hade en var hemma hos en kompis och tog han fram en stor bibba med bilder, foton från fortkort på Hötorget. Det visade sig att hans kompis hade jobbat på fortkort och hade fullt med kopior på nakenbilder som andra människor hade framkallat hos fortkort. Och den här kompisen hade gjort sport då och helt enkelt ta en egen kopia så fort någon lämnade in de bilderna. Och så hade han gjort lite extra kopior till sina kompisar också. Och jag menar, det var långt innan internet var stort, men det var precis samma beteende. Finns det människor som har tillgång till datan, så kommer det alltid vara någon som tycker att åh, det här var smaskigt, det här undrar man skulle kunna göra någonting med. Så att, jag tycker inte att argumentet att ingen vill lyssna på mig riktigt håller. Men det finns en väldigt viktig annan del som har att göra med det här med personlig data. Och det tycker jag är aggregering av data. Till vänster ser ni ICA-kortet. Det var en mindre storm för 10 år sedan ungefär när ICA började skicka hem personaliserad reklam. Jag har ett ICA-kort att handla med det. Och det innebär att jag får hem erbjudanden på varor som jag ofta handlar. Så att ICA följer mitt handlande, analyserar och berättar för mig när de har extra erbjudanden på varor som jag borde vara intresserad av. Det är ju jättebra, jag har inget emot det. Men det betyder ändå att det finns möjlighet att spåra mitt handlingsbeteende. Och det som hade hänt, det som Target hade gjort i USA, det var att de hade använt shoppingbeteende för att kunna förutsäga när och om någon var gravid och börja skicka hem blöjreklam till exempel. Vilket i det här fallet som blev en snackis i USA innebär att en pappa fick hem blöjreklam adresserad till sin dotter långt innan han visste, innan hon hade berättat att hon var gravid. Och det här är ju företag som försöker göra business. De är inte ute efter att kränka någons personlig integritet. De är mer ute efter att sälja saker. Men de har datan. Och det går att göra ganska mycket saker med data när man börjar koppla ihop det här med varandra. När man börjar samla stora mängder med data. Ett mardrömsscenario för mig är att säga att du ska teckna en försäkring. En sjukförsäkring. Och försäkringsbolaget har tillgång till din samlade personliga data från de senaste 10 åren. Eller kan beställa den av någon. Att den finns att köpa. Antingen på den svarta marknaden eller öppet. Och det kanske räcker att du har mejlat en kollega eller din mamma om att du har varit hos doktorn för en cancerscreening. Och plötsligt bam får du avslag på sjukförsäkringen. Vi vet inte riktigt vad som kommer att hända när så här stora mängder personlig data hamnar i fel händer. Det enda vi kan vara säkra på är att det kommer att ske. Ju mer av data vi samlar in, desto större ändamålsglidning kommer det bli. Det finns ju ganska gott om exempel i Sverige. Vi har haft PKU-registret heter det va? Där man lägger sina barns navelsträngsblod. Om man föder barn i Sverige så får man frågan direkt efter förlossningen. Vill du, är det okej med dig att vi sparar lite av ditt barns blod i det nationella PKU-registret? Och då säger de, det här kan användas för att bekämpa ärftliga sjukdomar och forskning och så vidare. Jättebra, säger man, groggy som man är. Utan du, ja, för du är paranoid. Men, och sen, när man då har all den här datan, då visar det sig att det här är jättepraktiskt för att kunna, då har vi DNA på ganska stora delar av svenska befolkningen. Och då kan vi använda det för till exempel då att fånga Anna Linds mördare. Vi helt enkelt göra körningar mot PKU-registret och se upp DNA-match. Är det bra? Ja, kanske. Det kanske blir lättare att fånga brottslingar. Jag tycker det är lite obehagligt. Men det är bara jag. Jag vet inte, jag har blivit lite mer snack på PKU-registret på senare år. Så kanske att fler och fler ändå börjar fundera på om det är så lätt att finnas med eller inte. Men nu har vi pratat ganska mycket om trafik, det vill säga om e-post och om chattar och sånt. Men den här killen, molnet, eller den här tjejen, molnet, där ni lägger alla era dokument antagligen. Och alla era filer och alla era bilder och sånt. Vad händer med datan där? Den ligger ju bara där. Ja, men ligger hos ett företag som NSA eller någon annan underrättelsetjänst har fått tillgång till, så är det ganska troligt att era dokument också kan skannas löpande av underrättelsetjänster. Eller av andra företag. Vem vet? Jag vet inte. Och de flesta som har en integritetspolicy, det kan vara så att de måste bryta mot den, men att de inte kan berätta att de bryter mot den för att de har fått ett national security letter. Det är ganska få företag hittills som har gjort det som Lavabit gjorde, nämligen att de väljer att stänga ner här och bryta mot sina villkor.
Laget var ju en sån som foliehattstjänst, det vill säga en tjänst för folk som är riktigt, riktigt paranoida, som Annika och jag. Och den ägaren sa, när han fick det här brevet, han sa, nej, det här tänker jag inte göra. Så istället för att bryta mot lagen och istället för att bryta mot sin användares förtroende, så stängde han helt enkelt ner tjänsten. Det känns inte så troligt att samma sak skulle hända när Google får det här brevet. Framförallt inte från Googles aktieägare. Nej, det, precis. Det finns ju lite andra intressen också. Men det är, jag tror att det finns en ganska stor sannolikhet att de här integritetsavtalen som ligger uppe, att antingen finns det ganska försiktigt skräddarsydda kryphål i dem, eller så bryter man helt enkelt mot dem. För att det är lättare att bryta mot dem än vad det är att bryta mot amerikanska staten. Det här är ju gissningar, vi vet inte. Men jag funderar lite på hur många företag som skickar till exempel sina offerter eller sina budgetar och sånt med e-post eller lagar med månlösningar. Och vad händer när till exempel den amerikanska underrättelsetjänsten har tillgång till de här? Vad händer när Saab eller Ericsson eller andra stora svenska företag är inblandade i en budgivning där det finns amerikanska konkurrenter? Kan vi vara helt säkra på att de här underrättelsetjänsterna inte använder den datan som de faktiskt ser komma igenom? Oj, här kom det en offert från Ericsson på det här jättestora bygget här borta som vi vet att det här amerikanska företaget är inblandat i. Ja, det här vet vi att Kina har gjort ganska länge, att de har läckt den här typen av information för att ge kinesiska företag fördelar. Jag ser det som ganska troligt att vi ganska snart kommer att få se bevis på att det här händer även i andra länder. Än så länge det är väldigt mycket rykten och väldigt mycket märkliga händelser som har skett där. Plötsligt har någon ökat sitt bud med så här många tusen dollar så att det ligger precis över den svenska konkurrenten eller någon annan konkurrent. Vi har inte fått några riktigt ovedersägliga bevis på att det här sker än, men jag är rätt övertygad om att det sker. Och frågan är, nu kanske inte någon här jobbar på den typen av företag, men gör man affärer med utlandet och har den här typen av korrespondens, så ska i alla fall jag räkna med att skickar man den typen av kommunikation via e-post så är den övervakad och läst. I värsta fall av konkurrenten. Svenska institutet var på en världsutställning i Shanghai, tror jag, för några år sedan. De hade en XP-burk i montern som i sig var helt blank med en utställning information. Det tog ungefär en timme innan den var hackad. En timme. Min favoritstory var när den brittiska säkerhetstjänsten, den amerikanska säkerhetstjänsten som satte upp ett internetcafé på någon konferens. Kommer du ihåg det, Ann-Marie? Jag läste om det för bara någon månad sedan. Det här är ju James Bond-grejer. Alltså, du har en stor, jag tror det var någon FN-konferens, en gigantisk FN-konferens runt 2008. Och jag tror den brittiska säkerhetstjänsten byggde ett internetcafé i lobbyn på det stället där det var. Och så här är det fritt internet, surfa här. Liksom. Och så gör jag alla det. Och sen så samlar de in precis alla lösenord, all data, allting som kommer. En väldigt enkel sån honey trap och väldigt, väldigt naturligtvis lätt att låta bli och logga in där. Man önskar ju att alla, till exempel regeringstjänstemän då, har krypterade förbindelser och inte använder gratis konton in i lobbyn. Men tydligen så fick de in en massa data den vägen. Och vi har ju också sett att, och det är många, säkert många här som är förbrytare som har kanske böka IT-system på jobbet och som väljer helt enkelt lägga filerna på mejlen och skicka hem dem till sig själva för att jobba med dem. Det vill säga att det spelar egentligen inte så stor roll hur säkra system vi gör för våra egna anställda om vi har företag. Därför att anställda har en tendens att gå förbi de här systemen när de blir för bökiga. Så att även om vi har jättehög säkerhet internt, om vi har sett till att våra mejlservrar ligger på ett bra ställe med integritetsskydd så att när vi mejlar varandra så kommer i alla fall det mejlet aldrig att spridas. Det räcker ju att någon mejlar fel. Eller att någon bestämmer sig för att jag mejlar det här till min man så har han det på sin dator ikväll och så kan vi diskutera det. Ja. Bekräfta det där att de säger som jag har jobbat en del i Nepal nu och där, alltså på publika webbplatser för liksom, det här är våra tjänstemän så här, så, och så står det e-postadressen och då är det såhär Yahoo och Gmail-adressen. Så att det. Jag har ju också det här med Tor-nätverket också. Vad sa du? Tor-nätverket. Som är säkert när du har tagit ner, men du måste ju ta den in i nätverket någonstans. Du bygger ju på samarbete från alla användarna. Liksom. Sen när du väl har kommit in så är det ju hyfsat anonymt. Men när du kör in i tunneln, då blottar det. Det var ju så han, vad heter han, Daniel, ambassadhackaren. Han satt ju upp en sån not, och det bygger på att alla samarbetar. När du åker in i själva nätet så är det ju öppet. Det var ju sitt tankar. I det här fallet så var det ju
Turkiet så var det man har röster. Ja, jag kunde ta statsländer och ambassadörer som använder det för att kommunicera. Man måste se hela källan. Helt enkelt sätter upp någonting som ser ut att vara jättebra men som egentligen är designat för att ta åt sig data. Tor, ja, det är på min nästa slide tror jag. Tor är ett nätverk som egentligen är tänkt för att skapa anonymitet. Att du ska kunna säkerställa att du surfar då till exempel från där du är och att den du surfar till inte kunna se varifrån du kommer. Och det bygger, precis som Amar säger, på att man har en massa frivilliga datorer som byter data med varandra inuti det här nätverket och sen spottar ut den igen på andra sidan. Men utan att man kan veta varifrån den kommer från början. Men det som hände i det här fallet var ju då att minst en av de här ingångshålen var riggat. Det vill säga att han lyssnade på allting som lagade allting som kom där. Och det här... Nej. Man skyddar inte innehållet, man försöker vara anonym. Men jag har en Tor-slide här alldeles snart. För nästa fråga är ju det här. Ja, det här är ju jätteläskigt, men hur kan man skydda sig? För det enkla svaret är att det kan du inte, det är bara att glömma. Det är så här. All kommunikation, de flesta som har... De som här amerikanerna nu som har stängt ner sina tjänster, både Lavabit och Grokla, de säger så här. Alltså har du e-post över internet, skickar du okrypterad information över internet, då kan du räkna med att ni har lyssnat. Så enkelt är det. Och det svåra svaret är då, man kan ju naturligtvis kryptera sin e-post. Och det finns olika sätt att göra det på. Det vanligaste sättet är PGP och det finns ett antal verktyg för att göra det. Problemet med det här är ju naturligtvis att för att ska vara riktigt, riktigt säkert så måste den du mejlar med också hålla på med det här. Det vill säga, det hjälper inte så mycket att du krypterar en e-post om den du skickar till inte krypterar sin. Och dessutom är det så att om du skickar ett krypterat brev till någon så kan inte mottagaren läsa det för om den inte själv är en del av det här. Det gör ju att det här är kanske egentligen mer praktiskt om man nu är James Bond eller motsvarande där man hela nätverket kan bestämma sig för att ja, men vi ska kommunicera säkert, vi ska kryptera allting. Man måste hålla på att byta krypteringsnycklar med varandra, man måste installera mjukvara, man måste sluta läsa på mejl i telefonen och en massa andra tråkiga saker. Men det går. Men jag har försökt att börja med det flera gånger och gett upp. Jag tycker att det är för verkligt. Tor då är, precis som jag sa, ett nätverk som egentligen inte skyddar innehållet överhuvudtaget. Det vill säga att vem som helst, även underrättelsetjänsterna, kan fortfarande läsa innehållet. Men de kan i alla fall, förhoppningsvis då, inte spåra varifrån det kommer, förutsatt att du inte har skrivit under med namn. Poängen är ju egentligen mer att man till exempel som dissident ska kunna kommunicera säkert utan att någon underrättelsetjänst ska kunna se varifrån kommunikationen kommer. Så det är egentligen, skulle man kunna säga, lite utanför det vi pratar om idag. Men det kan vara värt att nämna att det finns som alternativ. Och vill man vara riktig aktivist så kan man ju faktiskt köra en sån här Tor-nod själv. Det vill säga låna ut sin dator och sin internetförbindelse till att hjälpa till att anonymisera andras data. Och min allra sista slide innan vi börjar diskutera de här frågorna, det är den här. För det är så tråkigt att prata om hur farligt och läskigt det är på internet hela tiden. Jag vill ju att alla ska använda internet jättemycket. För jag vill att alla ska tycka om att använda internet också. Och ibland så känns det lite som att man är en domedagsprofet när man står och pratar om de här sakerna och att folk faktiskt kommer bli rädda för att använda nätet. Och så kan vi inte ha det. Jag tycker att alla ska fortsätta att använda internet och skicka mejl och ha det precis som vanligt. Men att vi ska vara väldigt medvetna om hur det här ser ut och hur det här fungerar. Och i de bästa fall också kanske sätta lite tryck på era svenska politiker så att de åtminstone markerar mot överheten när de här sakerna händer. För i Sverige har det från politiskt håll varit väldigt, väldigt tyst. Och det kanske har rätt mycket att göra med att vi har egna övervakningssystem så att det blir lite som att kasta sten i glashus. Men jag tycker det är lite synd och skam att till exempel Folkpartiet säger att ja, de kan väl få lyssna på oss, det gör ingenting. För mig är det upp- och nervända världen. Det borde vara precis tvärtom, de borde vara skitförbannade och lämna in officiella diplomatiska protester. Men det har de inte gjort. Fast där är ju frågan också hur mycket handlar. Jag tror att Johan Persson är synnerligen medveten om att vi har ett väldigt aktivt underrättelseutbyte med USA. Så levererar inte vi jättebra data så får vi ingenting tillbaka. Nej, så... Eller vi får inte hjälp eller vad det. Nej, så det han säger i sådana fall, det är nästan ännu värre. Det är ju så vidare nu, medborgare. Vi gör inte så mycket om det här för vi vill fortsätta sälja er data fram och tillbaka. Jag vet inte vilket som är värst, att han är väldigt naiv eller att han är så pass cynisk. På internetdagarna i höst så kommer vi troligtvis att ha någon extra insatssektion för att prata om de här sakerna. Jag har inte... Har du hört mer om det, Ann-Marie?
Jag vet att vi har pratat om det. Men jag törs nästan garantera att det blir någon form av något pass där vi pratar om de här sakerna. Då, det var allt jag hade, så då kan vi... Ja. Får jag ställa en följdfråga till publiken då? Hur många använder molntjänster för lagring professionellt, det vill säga i arbetet? Typ Dropbox eller iCloud eller motsvarande? Ja, nästan. Har ni oroat er för att era dokument kommer på avvägar? Ja. Svaret är ja. Ja. Nej, men man säljer och köper information. Det är väl det som det här med tecken på. Och det kommer fram att bland annat du Spiegel avslöjade ju att man faktiskt köpte information om vad man gjorde inom EU internt. Och även om det som är FN. Och då finns det antagligen skäl att misstänka att det finns industrispionage med i bilden. Och om jag som jobbar som journalist av och till har känslig information, så utgår jag ifrån att någon lyssnar på den. Och också att man kan använda det väldigt aktivt och effektivt för att styra en politisk utveckling i en viss riktning. Information är ju hårdvaluta, speciellt i politiska sammanhang kan det vara en extrem fördel. Och det är klart att man då precis att man köper och säljer information. Finns det... Ja. Två saker som sägs vara rätt så säkra som jag bara undrar vad du tänker om. Bitcoin och lagringstjänsten Mega av Kim.com. Är det något som man kan lita på eller liksom... Eller liksom hur pass... Jag tycker just Kim.com känns som så mycket av ett wildcard att jag vet inte om jag skulle lita på honom överhuvudtaget. Men han kanske kan bygga en jättesäker lagringstjänst. Jag känner mig mycket. Vad säger du om det? Jag vet inte så mycket om just den aktören. Det är samma sak där. Jag tror att man ska vara lite skeptisk. Nu finns det i alla fall ett initiativ från svenska leverantörer som heter Based in Sweden. Som en motkraft mot det här att allting finns i utlandet. Som garanterar att man har sina servrar i Sverige. Och det är ju naturligtvis ingen garanti mot avlyssning. Men då sker det åtminstone under det som vi är vana vid. Nämligen hyfsat demokratiska former. Det finns en lag bakom. Det finns en tillsynsansvarig myndighet. Det finns oftast ett redovisat syfte och någon som prövar det här. Och det är liksom inte High Chaparral. Så jag tror, det tror jag är ett jättebra initiativ som man kan kika på. Amerikanska leverantörer av molntjänster har redan börjat se en viss, bara några veckor nu, se ett litet tapp i försäljningen. Och vissa analytiker tror ju att de kan tappa stora, stora summor de närmaste åren i takt med att utländska kunder och även amerikanska kunder börjar bestämma sig för att nej, men jag ska nog inte ha mina grejer i USA. Det är nog ingen bra idé. Titta här vad som händer. Frågan är bara var det är säkert att ha dem istället. Sverige har ju... Ja. Precis, när det gäller med den lagstiftning vi har bygger trots allt på i alla fall en hyfsat öppen demokratisk process. Sen kan man ju behöva bearbeta den och delta lite mer för att se till att det inte kommer igenom sådana här initiativ som FRA-lagen i det skick som den till sist blev. Då. Att man påverkar det långt tidigare. Men det gäller ju EU-lagstiftning också. Vi måste vara med mycket mera. Och det där är ju ett jättetufft jobb, för det är enormt mycket direktiv och EU-lagar som går igenom ibland utan att man ens hinner reagera på dem. Det finns ju enormt starka intressen på andra sidan, det ekonomiska intressen. Det är inte så lätt till exempel att bråka mot NSA, de är ganska starka i sammanhanget. En följdfråga där, Ann-Marie. Jag vet att just när FRA-lagen antogs så hade ju danska parlamentet Telia Sonera som leverantör och insåg ju då att de blev ju drabbade i och med att de körde till serverna i Sverige. Vad skulle hända med sånt här svenskt initiativ om man då använder en leverantör som bouncer sin trafik i Tyskland eller Danmark eller Norge eller någonting? Jag tror att man då uppfyller man inte kriterierna som det här initiativet ställer. Nämligen på att servrarna ska stå här, att man ska kunna begränsa trafiken. Jag menar, Telia Sonera i Finland får ju samma. Finnarna sa ju direkt liksom, bort med Telia ifrån Finland. Det var följdfråga där också. Skulle verkligen svenska myndigheter då, alltså privata företag kan ju välja att göra med det här, men myndigheter som måste göra upphandlingar, frågan är om de överhuvudtaget kan ställa ett sånt krav. Det kan ju kännas som konkurrenshämmande då att inte servarna får ligga där det är billigast. Och... Enligt EU-lag kan det nog bli svårt att säga att man vill ha en leverantör som bara finns i Sverige. Det bara finns, men de ska kunna erbjuda möjligheten att begränsa trafiken i Sverige, och det behöver ju inte vara en svensk aktör.
utan det kan ju faktiskt vara en utländsk aktör, men man ser ändå till att man har under svensk jurisdiktion, för det är ju det som är problemet, att nu är det en amerikansk lag med allt vad det innebär av FISA och PIPA och SOPA och allt vad de heter. Det är ju liksom... Men det är lite ironiskt att internet som en gång sågs och byggdes för att vara så gränslöst nu liksom återfaller till att det handlar väldigt mycket om nationsgränser och var serverna står. Vi har hållit på att prata 20 år om att det inte spelar någon roll när serverna står. Så egentligen är det någonting som håller på att hända som gör att det blir tvärtom. Ja. Det här är lite grann resultatet av The Battle of Cyberspace, för att nu är det så många reglerande myndigheter och regeringar som gärna vill ha kontroll över vad som händer, hur det händer och vem som kan och får göra saker till. Så det finns en bok som heter just Black Code, som är skriven av en forskare som finns på, vad heter de, i Kanada? Civilian Institute tror jag de heter, någonting sånt. Och han har faktiskt kartlagt det här med hur enorma pengar som de olika ländernas signalspaningsmyndigheter får just nu, och de senaste 10 åren har det vuxit. Och hur oproportionerligt det är om man jämför med hur mycket pengar som går till utveckling av sådana här demokratiska medel eller ja, den teknik som görs tillgänglig för alla. För det är totalt obalans just nu. Jag har bara en fråga. Du pratade om krypterad e-post där. Jag vet inte, det här Posty, känner du till dem? Jag har bara hört talas om den. Okej, för det ska ju... Precis som Lavabit och liknande. Det finns ett antal tjänster som gör som så, vilket tror att Post gör också. Det vill säga att de krypterar all inkommande e-post. Så att när den kommer så blir den krypterad direkt. Och det var precis det som Lavabit gjorde. Problemet för Lavabit var att det som... Vi vet ju inte eftersom vi inte får berätta vad som har hänt. Det är till och med så att de säger att vi önskar att vi kunde berätta vad som har hänt, men det kan vi inte. Men det som troligtvis har hänt är ju att staten helt enkelt har hoppat, gjort ett, liksom ett grodhopp förbi där och sagt att ja, ja, ni krypterar all inkommande e-post, men då vill ju vi lyssna innan det blir krypterat. I princip så finns det inte ett bra sätt att bygga en totalt säker tjänst med mindre än att man gör precis som PGP gör, det vill säga att nyckeln till krypteringen ligger hos den enskilda användaren. Till exempel har iMessage då, det är alternativ till SMS som finns i Apples telefoner. Det har ju Apple hela tiden sagt varit end-to-end krypterat, det vill säga att det ska vara krypterat från din telefon till mottagarens telefon. Problemet är att Apple kan skapa nya nycklar när som helst. Och då, det gör att vi vet att de kan också läsa meddelandena eftersom de kan skapa nya nycklar. Så det här är lite som, vad ska man säga, det är som Columbi-ägg liksom, att man måste kunna det innan man kan det. För att det går inte, du kan inte hoppa på och börja kryptera någonting innan du har nycklarna ute hos båda mottagarna. Jag skulle börja kryptera, skicka krypterat mejl tillsammans med min kollega Patrik på jobbet som också kör krypterat. Och för att jag ska kunna skicka mejl till honom så måste jag då ha hans publika nyckel och så måste jag kryptera min e-post. Och för att få publika nyckeln av honom, det är inga konstigheter, den kan jag få från nyckelserver eller han kunde skicka den till mig över Facebook eller vad som helst. Nu är inte han med i Facebook, så det vore svårt kanske. Men den publika nyckeln ska jag säga också, i det här fallet där man använder en tvåvägskryptering, så att man har en publik nyckel och en privat nyckel. Och den publika nyckeln för kryptering är just publik, det vill säga att den kan du dela ut till vem som helst. Du kan inte låsa upp, du kan bara låsa ner e-posten. Men i hans värld, och där jag tror jag drog den här storyn för dig, Ann-Marie, i hans värld så räckte det inte med att han skickade nyckeln till mig. Han skulle sen efteråt komma och läsa upp den för mig in person. Så att jag skulle kunna verifiera att det verkligen var han och ingen som låtsades vara han på andra sidan. Och den attityden, och jag förstår, det är ju helt korrekt. Hur ska jag kunna veta att det inte är NSA som har skapat ett konto som heter precis samma sak som sitter och säger, här är min nyckel, kryptera med den. Men det visar också lite på det orimliga i att faktiskt försöka hålla riktigt säker kommunikation om det är på den nivån vi måste hålla oss. Just nu är det på den nivån vi måste hålla oss för att vara riktigt säkra. Och det gör att tröskeln för att göra det är så pass hög att kanske för få provar. Och nu tänker du kanske säga någonting just till mig. Nej, det är bara att till minnes att för några år sedan ordnade vi faktiskt ett PGP-nyckelsigneringsparty. Och då går man runt med sitt ID-kort och sitt fingerprint och så visar man det för varandra. Och så vet man, okej, då vet jag att jag har... Sätt din nyckel och jag kan verifiera att det är du nästa gång jag tar emot det här. Omar. Ibland så kan man ju tro att bara för att 2 mailservrar som man ska kommunicera med när man står i Sverige så är man säker. Men vi pratade om det här med routing förut. Och det är ju så här att routing betyder inte att den går den snabbaste, billigaste vägen mellan A och B. Utan det finns liksom bara symmetriskt. Vilket betyder att den kan gå till mottagaren en väg och sen kan det gå en annan väg tillbaka. Det gör att det är väldigt fel att svara på. Jobbigt och fel
medsökare. Det betyder att i princip så kan ju det data som du skickar till den mottagaren, kundens medsökare i Sverige, men så väljer hans internetoperatör och skickar den över USA tillbaka. Då har du brytit det här, då blir det ju som och dessutom så kan det också vara så här att företagen kanske har någon typ av antispam, antivirustvätt som skickar trafiken någon annanstans innan den når fram. Och då kanske lämnar landet på liksom, så att du kan hamna till exempel på kuddan i Danmark till exempel. Och då har du lämnat landet och så vidare. Så att, det är det här att man får hela tiden utgå ifrån liksom, att det här är inte, det finns inget som heter domestic, international traffic längre. Det här kan växla väldigt fort. Det kanske få som är medvetna om till exempel när en Tele2-kund skulle söka till Aftonbladet så gick trafiken till USA. Det beror på hur krasst ekonomi för att den som hade Aftonbladet som kund och inte betalar i sin så kallad samtrafiksavgift och då bestraffar man dem USA. Det märktes inte så mycket, men för den operatören så kändes det väl. Och det där ändrades sen kanske några veckor senare när de började betala för sig. Men det är saker som sker i bakgrunden. Och ingen skulle kunna tänka sig att min trafik när jag ska surfa till Aftonbladet går över New York till exempel, på en Sauk eller tillbaka. Så det är ytterligare ett exempel. Och då är jag ju kommit tillbaka till det här med kryptering. Att kryptering är bland det viktigaste vi kan göra om det är känsliga uppgift. Och det visar också det här senaste dokumentet som har läckt från just NSA. Där de äskar mera pengar. Och äskar pengar för just kryptering. För att knäcka kryptering. För det är fortfarande deras akilleshäl. För att där är det fortfarande svårt. Och det ser man ju på den här Electronic Frontier Foundation och sånt där. De har hela tiden pratat om kryptera det som ni har som är känsligt liksom, för att det ger i alla fall ett litet ökat skydd. Eller kryptera allt så känner de inte igen det som är känsligt. Ja, ja, precis. Jag äger ett duvslag, det är ingen annan som har duvslag. Ja, det ja. Ja, det är ganska säkert om man skriver i sån här kod på osynligt bläck. samma sak där. Någon annan som har lite frågor? Nej, vi får ha ett krypteringsparty. Vi får ha ett krypto-nyckelparty. Precis. Mm. Tack så jättemycket, Måns. Tackar.